Hej och välkomna till ett nytt äventyr! Äventyret Kolla in Ljusdals camping. Ja, så är med och se vad som finns här. Förutom bilar som kör förbi snabbt som fan. Alltså Ljusdal. Hälsingland. Precis i utkanten på den västra sidan så finns det en camping. Ljusdal camping. Med massa stugor och... Långstrand. Mm. Som tillhör dock kommunen. Då. Vi får se. Men här kommer man in och då är det privat där. De säljer fiskekort och här är reception och en liten butik. Där det finns lite glass och ganska så mycket glass, både kulglass, pingglass och mjukglass. Men här står man då bland tallarna om man vill. Här står vi. Det regnade lite igår så då valde vi att vi ville stå hårt. Och så står man här vid vattnet. Och jag vet inte vad det är för vatten. Vet du vad det är för vatten? Vi kan kolla. Vi kollar. Men vi går ut till kanten så. Men det är väl så här 50-talet platser, eller vad det? Vad kom du fram till? Det är Växnan. Vättnan? Växnan. Växnan. Okej. Okay. Den känner vi inte. Spännande. Ja, men här är det en sjö eller en... Sjö. Ja, okej. Ja. Där har ni stranden. Det var jättemycket tomt folk. Blåser lite och inte jättevarmt. Men så här ser det ut och det finns lite bänkar här. Så det är fint gjort så man kan sitta och filosofera lite här. Om man vill. Och så är det två områden här med ett servicehus där. Vi börjar med det. För sen finns det ett område bortom. Alltså bortom nedanför? Nedanför, precis. Ni kommer förstå sen när vi går dit. Vi går här. Men här är också privat. Så är ägarna som bor här. Jättefint bakom här. Men det finns en minigolfbana. Det är här. Och man kan låna cyklar gratis. Och två restauranger kör ut mat. Ja. Vi gissar att den ena är pizza. Ja, eller båda. För det är 3,5 kilometer in till Ljusdal. Ja, in i centrum. Närmaste affär var Lidl och Coop. Och det var 3,6 kilometer enligt Google. Och det finns inget kort eller något sånt där. Men här finns det tvättstuga som man lånar. 70 spänn. Vill man handtvätta så får man också göra det där inne. Så får man säga till. Ett av köken? Nej, det är disk snarare. Ah, okej då. Så här är det två diskplatser. Och här bredvid är ett kök med en diskplats. Det ser också ut som det var släckt, så det är nog ingen här. Nej. Så det är inte... Det finns en mikro, två plattor, ett litet bord och sitta vid. Ett minimalt bibliotek. Ja, och så massa överbliven porslinplast från bilarna. Och lite museiråd att låna och så. Och sen är det uppdelat damer och herrar. Så herrarna är på denna sida med toaletter och dusch. Så vi kan börja med duschen då. Så här ser det ut. Duschutrymmet. Så det är tryckdusch. Och så spelar vi in värmen. Och en krokar.
Bänk. Ja, tvål finns det till och med. Så det är två, tre duschar. Frågan om den här en... Ja, den var låst, så det är från handikappdusch. Och sen... handbad. Väldigt många. Och då är det tre, fyra på rätt. Sitt sådär. Och tre handbad. Men ja, vi går ner på stranden. Ska vi gå ner på stranden? Ska vi det? Måste ju visa. Fitt i rackaren vad det blåser. Ändå om det hörs i mickarna. Tror inte det. Men ja, det är naturstig. Tack för att du tar mig ner på, jag har tofflor. Ja, jag tog gympadojer. Ja, ja. Du och du. Du får tänka på de handikappade. Men där var det någon som har fäst en sån där. Men ja, lång sandstrand. Och det är faktiskt några som badar där borta, galningar. I alla fall utsikten från stranden. Det var fint. Ja, tillbaks från stranden. Här är små stugor. Ja. Och lite större stugor. Och sen här är då latrintömningen. Nej, gråvattenstömningen och vattenpåfyllningen. Har vi här. Så rejält galler. Hushållsavfall och grillkol. Så det är inte, och här är pant och flaskor. Så det är inte mer sopsortering än så. En handikapptoa som man måste ha kod till. Och sen latrintömningen. Och här var det trångt. Här får man köra med öppen dörr. Och man kan tvätta händerna, men man kan inte torka händerna. Så det finns tvål och vatten, men inte någonting att torka med. Malin, kolla in damduscharna. Fyra duschar? Nej, det var tre och en sån här fixa sig i bås. Ja. Ah. Och på herrarnas där sa att det var stängt. Det kan ha varit bastu, för det såg ut som det på skyltningen ungefär. Ja. Men damtoaletten, där var fyra toaletter. Ja. Ja. Precis som på herrarna. Ja, nu går vi ner till det andra området. Ja, och här är det lite knepigt, för här är alltså privat rakt in. Så du sa ja. Så gissar jag på att det kanske är deras husbil också. Kanske. Eller nej, den hade ju fått plats där inne. Det står den det där står inne. Den där inne. Så det är det nog inte. Ja. Kan man kanske hälsa på? Nej, det tror jag inte. Du ska ja, men eftersom den verkar stå för lång tid så. Ja. Ja, men här finns det en lekplats. Och här är nästa område med... Det är nedre området. Ja, precis. Här är vi på gräddhyllan, eller? Ja. Vi har havsutsikt, eller sjöutsikt. Ja, det har inte de här nere. Är det billigare här nere? Det tror jag inte. Nej. Det var 350 spänn rakt av. Ja. Och så står det på nätet att det är billigare om man bokar online. Men det gjorde inte vi. Vi kom hit. Det blir 350 spänn i alla fall. Men det kan vara så någon annan tid. Det är alltså... Här är 18, 19. 19 juli. Va? 19 juli. 19 juli. Men här är då, här bad vi inte stå för att det regnade så mycket. Vi vågar inte. Men det var, känns hårt. Ja. Ändå, men ja. Vi har blivit lossdragna en gång den här i år. Rundan. Nej. Nej, inte vi, men kompisar. Ja. Men nya bilen har jag aldrig fastnat än. Nej, än. Men här är lite småstugor. Och där är då förmodligen då servicehuset. Frågan om det är bredvid också ett servicehus. Det ser ut som de håller på att bygga klart det eller något.
Jag vet inte. Finns ingen trapp? Nej, det gör det inte. Ja. Ja, det kanske är något utökat servicehus. Något på gång. Men ja, stor gräsmatta. Och el har vi där tror jag, i mitten, så får man dra. Och sen el här. Så man får ju liksom dra el ut mot... Alltså det finns. Man får stå längs... Nej, man stå längs kanterna så är det fyra elplatser där. Ja. Och sen så är det lite elstolpar där. Så ja. Men här finns det... Vad finns det här då? Diskrum har vi där. Där är dusch och disk. Dusch? Ja, man kan diska med som man duschar. Det var ny. Spännande. Och sen är det... Det har ingenting på den sidan tror jag. Nej. Är det någon här? Nej, ingen här. Ingen här. Och ja. Här var det som att gå in i en gammal sommarstuga. Så här är det då. Ugn. En spis med två plattor. En mikro. Och två duschar. Två duschar. En rejäla duschar. Mm. Lite annorlunda. De här är väl nya. De känns jättenya. Ja, precis. Lite krokar och en stol på varje. Varmt det var inne. Ja. Och sen diskutrymmet här. Och här kan det fyra personer diska. Och så kan man låna kaffe, vattenkokare och kaffekokare. Precis. Mm. Yes. Och sen är det latrintömning på hörnet och hälla ut pastavatten eller något annat så här. Spillvatten som det finns och fint heter. Har vi där. Ja. Och samma sak. Men här kan man faktiskt torka händerna till skillnad från det andra stället. Det är inte så många som glömmer en sån liten detalj liksom. Ja, eller bara torka av kassetten. Ja, just det. Här är det. Toaletter. 1, 2, 3, 4, 5, 6 toaletter. Det är enkel. Ja, okej. Ja. Toan med tillhörande... Vad heter det? Handfat. Men ja, ser ju rent och snyggt ut. Inga... Inga konstigheter. Överallt står det. Undrar hur mycket de har haft folk som bara kom hit och... Ja, utan att bo här. Ja, det står överallt står det. Att man... Endast för camping. Ja. Och här är då samma sak. Färgat glas, ofärgat glas, burkar och restavfall och grillaska. Jag vill gå över där och se. Här är det sista. Ja, hela gräsmattan här är ställplats. Eller ja, där borta också. Ja, just det. Bortåt. Och så var det några stugor till. Så får man åka runt. Upp hit. Men nej, de där kommer inte åt stranden. Nej, det som vi trodde. Man kanske kan annans... gå igenom. Ja, men det är någon annans strand då. Så här är det. Sista området. Det lilla, vad kan det vara? Är det en stuga mot ro? Eller en bod? Nej, det ser ut som en stuga. Ja, kanske. Men här är också en plats då. Men då är man rätt off. Kan jag säga. Man kanske vill ha det så. Ja. Fina trappsteg de hade. Ja, det känns som de har lite jobb. Pallar liksom. Lastpall. Även om lastpallen var snygg så plast. Så ja, nej. Om man ner här då, då åker man precis där man kör in. Eller när man kör ut så kör man, svänger man till höger innan man kör ut på vägen. Så åker man ner här om man först åker till receptionen. Stannar vid receptionen. Man backar lite. Ja, man kan ju köra runt. Ja, just det. Ja, mm. Ja, det fanns en liten vändplan. Ja. Men ja, vi ser den här Concorden som åker där, så fortsätter man, följer man efter den så kommer man till centrum. Nu är vi tillbaka här, när vi började. Så det är inte så stort område med jättemånga platser, men det är liksom... Det är väldigt brett. Är brett. Avlångt. Ja, det är det. Och som sagt, här är ju ytterkant i princip. Det servicehuset är verkligen ytterkant, men det är som sagt, de där stugorna där borta ska ju ha det och
Resten ska vid receptionen på kanten här så står det två grillar, så det känns som man kan få låna en. Marlene sa att det bara stod en där igår. Och eftersom det inte står något pris så antar jag att det bara låna på. Men man kan alltid fråga i receptionen för säkerhets skull. Och det är samma sak med cyklarna, de står längs den ena väggen där. Och låsta, så man får gå till receptionen och säga att man vill ha en cykel och sen så. Man lånar den gratis, tydligen. Ja, då har vi varit här ett dygn, knappt. Ja, vad tycker du om parkeringen? Campingen är det faktiskt. Förlåt, Ljusdal, ni har en camping. Ja, tycker vi. Vi har ju som sagt inte testat duschar eller något sånt där. Nej, vi vet inte området heller vad som finns. Men det verkar ju fint och praktiskt att vara inne i Ljusdal. Det hände mycket grejer här runt omkring, såg vi. Och det känns som att hit kan man bara köra förbi, för det finns alltid någon liten plats. Ja, det såg ju där borta. Ja, där alltså mitt i sommaren och det var... Ja, det fanns inte så att det var fullt. Nej, precis. Eller också är det bara en grej för i år. Ja. Det kan oroa lite grann, men... Ja. Det kan ju vara så att det i vinter kommer vara mera när folk ska upp hit och åka skidor och men ett bra så här, åka förbi och stanna stopp. Men 350 spänn med el natten. I juli 24. Ja. Ja, så det här är betyget som den här campingen får och skälet till det betyget är... Att det skulle behöva lite mer kärlek. Ja. Plastpallar till trappsteg, nej. Och lite sunkig doft i andra servicehuset. Ja. Men det ligger jättefint och vi har stranden. Vatten, vi har strand, vi har plana platser. Man skulle behöva märka upp platserna lite tydligare också så man vet vad. Men det de säger är att man måste backa in, så det är de tydliga. Backa in på platserna måste man göra. Men då står man ju med rompan mot vattnet. Ja, det har man de inte gjort. Den där har inte gjort det. De där kanske har fått backa in. Nej, jag tror att de sa att det var lättast för vår plats att backa in. Men alla de här har backat in. Ja, men då står de ju med... Ja, med uteplatsen utåt. Precis. Jag hörde inte riktigt att det var för alla, men det kanske står någonstans. Nej, det vet jag inte om det står. Är det vatten så vill ju jag få välja om jag ska stå bakåt eller framåt. För det beror ju på vart jag har fönster, såklart. Ja. Men lite, bara så att man vet vad rutan är. Ja. Men jag tror säkert att vi skulle kunna komma tillbaka om vi bara passerar någon gång. Ja, absolut. Ja, så tack för att ni tittat, så syns vi snart en ny film. Hej då. Ja.